Ferrari F430 with a lot of leather and performance versus a GT2 without any leather. Håll till vänster. Det går sjukt bra den här. Det var mot den röda, märkte du hur många billängder var mot den röda? Nej, han var före för jag växlade lite dåligt där. Jag var inte riktigt. Jaha, men du tog väl igen dem sen eller? Ja, han låg en billängd faktiskt före sen, det gjorde han. Jaha, för jag tyckte, han måste... Det här går ju riktigt bra. Fan, han gick bra i höga hastigheter den där jäveln. GT2, ja. Ja. Älgtest. Ja, jag tror att inte du flyttade och fick typ 5 koner på dig istället. Det där är så sjukt, det går så snabbt med hastighet. Here we have the tuned Kelleners M5 versus Porsche 996 911 GT2. Bit modified, other exhaust, other chip. We're gonna do rolling start from 50 km per hour to 250 km per hour. And we sit in the Kelleners M5 with 550 horsepower and do this for M5 board and M6board.com. Nej. Jag missar växlingen. Ja. Vad svänger in? Ja. Vänstra filen. Här kan det vara tajt. Var kör man in här va? Släpp fram dig det. Han kommer väl.
Hög hastighet, hålla på G.